ska vi se till att märka ut var narorna sitter. Jag börjar med att ställa tumstocken på den nedre naran. Och så reser jag luckan så mycket det går. Och så läser vi av 61,5. Jag ska bara kontrollera måttet på andra sidan. Och då så... Ja, 61,5. Då är det ut med luckan igen. Sen tar jag måttet då från den nedre naran till den övre naran. 44,5 till 45. Och så får man då hålla tungan rätt i mun. 45 blir på denna sidan här. Och sen tar jag då själva breddmåttet på nararna. Och då tar jag lite marginal med 4,5 kan man säga då. Sen ska då det här materialet som finns där och där tas bort. Och jag kan gå ända ut i kanten därför att nararna går ut precis till där reglarna kommer. För att ta bort de där delarna utan att få en massa småsmul så har jag byggt ett litet verktyg som jag ska testa. Nämligen det här. Och för att använda detta så behöver jag då gasolbrännaren. Jag har gått in och jag är på ett betonggolv här nu. Bara för att öka brandsäkerheten. Man får alltså vara försiktig när man håller på med det här. Och självklart så har jag ju då naturligtvis brandsläckaren här till hands. Ja, då var det klart. Det tog inte så rysligt lång tid. Det blev inte så jättesnyggt. Men jag hoppas det blir funktionellt åtminstone. Det var lite läskigt att hålla på med det här ska jag säga. Så det är ingenting jag rekommenderar om man inte känner sig supersäker på vad man håller på med. Jag behöver även en liten ifyllnadsbit som ska sitta där. Då är det skruvarna som ska i. Och sen är jag klar med det här momentet. Vilket jag tycker är mycket skönt eftersom jag nu vill gå över till nästa lilla projekt. Frånluftsfläkten hade jag tänkt bygga av en datorfläkt på 12 volt. Och den är CE-märkt. 0,30 ampere. Den har 3 sladdar. Den röda är plus, den svarta är minus. Och den gula, det är den som styr fläktens hastighet. Och den kommer jag inte att behöva så den kommer jag... Fläkten måste sitta på något sätt skyddad och då har jag tänkt på något sätt använda en kåpa som jag trär på. Jag måste nog värma upp den här och se om jag kan passa på den här. Och därefter behövs en övergång. Så. Som jag sen då kan sätta i flexislangen. Det här är ingenting jag har köpt, det är grejer jag har haft liggandes hemma. Det enda jag har köpt för det här lilla ventilationsprojektet, det är strömbrytaren. Och jag vill ha en strömbrytare som lyser när strömmen är på. Så att jag ser vad det är som gäller i stugan. Är fläkten på eller av? Hur exakt denna ska sättas, det har jag inte bestämt just nu. Det kan vara så här att jag får designa en egen liten hållare till denna. Alltså en liten utanpåsittande kåpa som jag monterar på väggen. Det kan jag göra i så fall
genom att 3D-printa en liten modell som jag bygger. Men jag återkommer gällande den delen. Här är en liten skiss på hur det hela kommer att ungefär gestalta sig. Fläkten sätts då på vindens insida där. Och där har vi den här kåpan som skyddar fläkten. Det där som jag pratade om. Sen kommer flexislangen ner till innedonet där. Och luften kommer då gå så här. Ström tar jag från en kopplingsdosa på vinden. Och knapp strömbrytare då har vi där nere någonstans vid pentry-delen. Exakt hur jag ska dra kablaget får jag ta lite på stridsledning efterhand som projektet framskrider. Men jag tänkte jag skulle börja att försöka passa till den här kåpan på fläkten med hjälp av en varmluftspistol. Så får vi se hur det går. Jag ska bara nämna också att man får ge akt på vilket håll nu då luftflödet går i den här fläkten. Och där finns en liten pil som visar det ditåt. Det kan vara bra att känna till så man inte monterar den bak och fram. Ska jag låta den svalna till i detta läget här. Så ska den svalna. Det var lite varmt. Ja, det gick ungefär någorlunda bra. Sprack där. Det får jag ta och försöka värma ihop igen. Och sen så får det här förseglas ordentligt med någon typ av silikon till exempel. Jag tar och justerar den här lite nu, men det är ingenting jag filmar. Så, då är den också på. Så ska jag ta och fästa den också med silikon. Medan silikonet torkar så kan jag ägna mig åt en liten annan underhållsdetalj. Jag upptäckte att den ena locklisten där hade fått på nöten precis under kåpan. Så jag ska ta och fixa det där. För jag hittade den här lilla delen när jag gick med röjsågen. Den är för liten för att spika sig så jag ska ta och limma fast den. Och jag använder såklart vattenfast lim.